i den blå ringhörnan från Ungern, Zoltán Petráni! Mina damer och herrar, hans eminenta motståndare ikväll är ingen annan än Aldo Colleone! Efter mycket om och men så undrar om varför vi kallar en fyrkant för en ring, men där har vi svaret. Mina damer och herrar, i den blå ringhörnan vägandes 100 kilo. Han har 23 fighter, 12 vinster. Han kommer från Ungern. Hans namn är Zoltán Petráni! Mina damer och herrar, mannen som hade svårt att hitta till ringen vägde in på 101 kilo. Han kommer i ringen med ett rekord av 5 fighter, inga förluster, 3 knockouts. Mina damer och herrar, jag ger er i den röda ringhörnan The Dark Destroyer, Aldo Colleone! De er altså introdusert her da. Aldo Colleone skal opp i sin sjette profesjonelle kamp. Denne gangen mot Zoltán Petráni fra Ungarn. Aldo og jeg, vi var jo tidligere klubbkamrater for IF Linnea Boxning Stockholm. Man var svensk mester både 2001 og 2002. Er en snabb bokser som slår hårt. Og som er... Han påminner ibland om prins Nassim Ahmed, får man tänka på. Han är, ser arrogant ut men har en enorm talang och är snabb. Ungarn försöker att komma sig väck så gott han kan här i öppningsminuten. Vill se vad han har föran sig. Om göra för Aldo nu, inte bli för ivrig eller boxa sig till det, bruk sin vänstre jab, då kommer i avstånd, position. Petráni har en tydlig respekt här. Han trivs uppe i ringen, han älskar att vara där. Det utstrålar hela hans beteende. Stopp, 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 där! Där höll jag på att få en reklamskylt i ansiktet. Det gikk bra. Aldo Colleone er rett tilbake på jakt etter sin ungarske motstander. Jeg synes han skulle brukt sin venstre jab mer, Roger. Ja, han anvender ikke jabben. Han ser ut som han veldig gjerne vil slå huvudet her av sin motstander med en enda hård høger. Kjøpte han seg venstre øppekøtta, men ble blokkert der inne. Han måste använda jabben, han gör det inte så bra just nu. Är lite spänd och känner nog det också. Kommer inte in i rytmen sen. Petráni är bara där för att överleva. Stopp,
Och Aldo finner inte avstånd. No hold. Jag tror att Aldo så hemskt gärna vill visa sig bra här så att han därför spänner sig något. Kutte fint av ringen här för ungaren. Har inte någon plats att gå. Men Petrani vet hur man överlever. Det här är hans 24:e professionella boxningsmatch och har införskaffat en hel del erfarenhet naturligtvis. Erkki Meronen är ringdomare, mycket skicklig sådan. Lavere unödvändig och vanskelig för sig nu Aldo Colliander. Kunde brukt jobben mer och fått fäste för jobben och så kommer högre. Ja, vi ser att Petrani är rörlig också. Springer förståndigt undan Aldos höger. Alldeles för spänt av Aldo Colliander. Ingen bra första de tycker jag av Aldo. Som kan mycket bättre än så där. Vi får hoppa att Jörne får han till att bruka jobben sin i andra runda. In och ut till vänster. Klipp nära. Låt har alltså tre knockouts på sina fem första kamper. Aldo Colliander. Det kommer att knocka. Unge. Fint i publik och allting. Aldo var med och kvalade till de olympiska spelen i Sydney 2000. Var med på ett OS-kval i Bukarest. Och ett i Aten lyckades inte kvala in. Sverige hade ju ingen boxare med vid OS i Sydney. Nu är det en klar, Patrik Pogere. Är klar för sommarens OS i Aten. Lag det inte så vanskeligt. Böj ut vänstre och så siktar vi in här. Han runda då. Aldo är snabb för att vara tungviktare. Han måste här utnyttja sin snabbhet på ett bättre sätt än han gjorde i den första ronden. Ja, han kutter ingen bra. Skärrar av... Men Petrani är duktig på fötterna. Absolut. För Petrani handlar det ju bara om att överleva. Och göra det vanskeligst möjligt för Colliander. Det är hans uppgave här ikväll. Och han lager massa problem här i den andra runden. Men Aldo lär sig mycket på en sån här match. Han kommer när han ser den här matchen efteråt sen på video att lära sig mycket av det här. Bra kroppslag. Nej, han satsar en sidig i den vänstra, långa vänstra halvsvingen här. Istället för att bruka sin rätte vänster eller vänster jab. Ja, där står han för långt ifrån Aldo. Med jabben tar sig något närmare. Och där är bra höger uppercut mot kroppen. Ja, det såg vi tydligt. Gjorde ont för Petrani. Fick Petranis uppmärksamhet i allra högsta grad. Fortsätta slå mot kroppen. Det ser ut som klaring detta va? Jag tror att han har väldigt vågat. Nej. Det går inte mer. Men stoppar det här. Ja, det var inte mer där. Perfekt kroppsstöd. Där ser vi hur effektivt det kan vara att slå tungt till kroppen på en rörlig motståndare. Om Aldo hade börjat jagat huvudet där för att till varje pris slå skallen av Petrani. Då hade han sett klumpig ut. Men hans kroppslag där. Det var mycket tungt. Perfekt, för att sitta så här så är sikten in där. Och så klinker den till under albågen där. Och vi ser. Det var inte den. Vi ser en annan frekvens där. Oh, under albågen direkt in på den nederste ribbeinen där. Det kan väl hända att han har fått en liten brist där, Petrani.
Ja, den tar perfekt in i sidan på Zoltán Petrányi från Budapest i Ungern. 37 år gammal är Petrányi. Aldo är 26 och kan ha en fin framtid som yrkesboxare. Absolut. 26 år som tungvaktare, det är ju bara en baby att regna. Och hans ansiktsuttryck säger det mesta här. Han sekunderas av Stefan Fernström och Vido Ratkovic. Två mycket trevliga personer och kompetenta tränare. Och det samarbetet verkar ju bära frukt. Aldo har utvecklats. Aldo som inte har några större problem att prata med media. Mina damer och herrar, efter 2 minuter och 1 sekund i den andra ronden är han fortfarande obesegrad. Aldo Colliander! Har alltså en stor hejagäng här nere, Aldo. Och som är sitt den svenska flaggen. Sitt kvar för att det här blir uppkännande. De ska bara på. Lägga upp lite... Ja, ja Ronald, det blir en snabb gal här det. Ja, här går Runa. Spektakulära matcher. Jag tror att Aldo kan gå långt som yrkesboxare.